Huvudbudskapet från vår sida är att man måste titta på hur ska Arbetsförmedlingens uppdrag se ut. Och jag tycker att man ska ha ett mycket mindre uppdrag än tidigare och bli expert på upphandling och kvalitetskontroll när det gäller förmedlingsuppdraget. Vad har vi för utmaningar på den svenska arbetsmarknaden? Och vilka förändringar har vi sett av de utmaningarna? Min vision är att Arbetsförmedlingen ska vara nav på en väl fungerande arbetsmarknad och lägga ännu mer fokus på arbetsgivarnas behov. Jag inser också att man har en tuff uppgift idag med väldigt många arbetslösa som man också måste hantera. Så att det kommer ta lite tid att ställa om till detta. Vad jag tycker är viktigt är att vi måste inse att vi behöver ha en annan sorts förmedling. Centerpartiet har under många år drivit på för att statliga Arbetsförmedlingen ska vara en myndighet som jobbar med uppföljning, tillsyn och kontroll och att själva förmedlingsverksamheten ska skötas av andra aktörer och att vi inför en jobbpeng som följer den arbetslösa till den förmedling som han eller hon väljer. Vi får absolut inte dra frågor i långbänk därför att det är akut behov av förändring av Arbetsförmedlingen nu och det ska vi inte lägga någon hämsko på utan det ska vi göra nu. Men jag ser också behov av att titta lite längre fram och titta lite runt hörnet och se den arbetsmarknad som vi ser växa fram. Vilka behov har den för att vara väl fungerande? Och vad ska vara statens roll för att den ska vara väl fungerande? Och där kan det vara behov av en utredning. Vi behöver nu tillsätta en utredning för att se över Arbetsförmedlingens uppdrag i grunden. Att få den mer näringslivsanknuten, att titta på goda exempel från andra länder, att låta de arbetslösa själva välja sin förmedlare. Det är viktiga delar och alliansregeringen, vi tillsatte ju en sådan utredning som nu den nya regeringen har slängt i papperskorgen. Nu öppnade Ylva för att titta på detta och då kan hon bara läsa vad vi anser i riksdagen och sen plocka upp utredningen igen. Det ska bli intressant att se om hon gör det. Men jag tycker nog att man ska titta på vad är det vi behöver för en typ av arbetsförmedling på dagens arbetsmarknad. Då finns det väldigt mycket privata aktörer, bemanningsföretag och andra som företagen jobbar med och som har hög kvalitet. Där man alltså helt enkelt inte behöver staten bygga upp en ny kompetens på området utan kan anlita den kompetens som finns.